tisdag och vår värld upp och ner. De hade kommit i god tid till barnavdelningen i Västerås där de blivit visade till ett väntrum. Malva som satt i sin barnvagn fick gärna syn på en leksakshelikopter som både hon och Julle blev fullt upptagna. Köpingsbon Sara Sjöblom har under en lång tid arbetat på boken om Malva och hennes föräldrars resa. Hur det är att få ett svårt besked och sen leva vidare. Tillsammans med framförallt Malvas mamma Jenny har boken växt fram och nu är den färdig. Det känns lite overkligt faktiskt. Vi har jobbat med den i nästan ett år och nu är den här, då blev det på riktigt på något vis. Hur har det varit att arbeta fram den här? Det har varit mycket blandade känslor. Det ligger den så nära så det är klart att det har varit känslosamt. Samtidigt som det har känts viktigt. Temat känns otroligt viktigt att bära fram. Det känns fint att ha gjort den här boken. Helt enkelt. Mm. För vem är den? Den är till för alla, gammal som ung. Det handlar om hur det är att leva med ett svårt sjukt barn. Att man kan leva, man kan skratta och vara glad trots att man lever med ett sjukt barn på ett sjukhus. Så finns glädjen där ändå. Man måste leva. Malva var bara drygt ett år när familjen fick beskedet om att hon hade cancer och livet efter det blir aldrig detsamma. Sara och Jenny kom i kontakt via gemensamma bekanta och sitt engagemang för Barncancerfonden. Jenny sa vid flera tillfällen, mest på skoj, att någon gång ska jag skriva en bok om vad vi har varit med om. Och eftersom jag jobbar med att skriva så sa jag att det är klart jag hjälper dig att göra en bok när det väl blir dags. Och sen helt plötsligt så satt vi där. Varför ville du skriva boken? För att berätta just att alltså när man får en nära relation till någon som går igenom någonting tungt och gång på gång får höra hur andra människor ser på dem som går igenom det här. Folk har så mycket åsikter utan att egentligen veta vad det är de pratar om och då så kändes det viktigt att få hjälpa just den här familjen att berätta och förhoppningsvis få flera människor att förstå hur det kan vara. Under arbetets gång har Sara följt Jennys blogg som hon började skriva samma dag hon fick veta att Malva var sjuk. Och det har också varit många samtal med familjen och framförallt Jenny. Och på lördag släpps boken. Dels att man kanske får en större förståelse för de som går igenom någonting tungt. Men också vill vi ju vara ett stöd för de som befinner sig där nu. Att det är okej att känna som du känner. Eller hur du, alltså, det finns inget som är rätt och fel. Vi hoppas att den ska nå ut till så många som möjligt. Och att det hjälper människor som lever i den här situationen som vi har gjort. Säga vad man vill om amningen, men i sådana här lägen var den praktiskt att kunna ta till. Agneta la skrivskivan som hon dittills haft under armen i knät och tog till orda. Ja, ni förstår kanske vad vi har att säga. Och Jenny visste. Att vakna upp till en storm en måndag morgon är nog ingenting de flesta vill göra. Vindstyrkan låg mellan 21 till 24 meter per sekund och var inte nådiga mot utemöbler och träd. Många träd har fallit för de tuffa vindarna och blockerar flera vägar i Västmanlands län. Det har inte rapporterats några dödsfall än så länge, men det har förekommit både materiella och personskador. Från och med september kan man i Hallstahammar själv kolla upp om matställen man tänker besöka lever upp till de hårda krav miljö- och hälsoinspektörerna ställer. Via kommunens hemsida kan man se vilka matställen som kontrollerats och även resultatet. Olika färger visar om besök gjorts på restaurangen, om den är godkänd eller om den fått anmärkningar. Det var inte mycket som gick rätt i division 1-premiären för IFK Arboga när man tog emot Kumla i hockeyns division 1. Gästerna tog ledningen i slutet av första perioden och trots en fin kvittering av Arboga-laget tog Kumla över matchen och kunde vinna den med 1-5. Det känns väl inte jättepositivt får man väl ändå säga.
premiären är avklarad. Det är väl det som är positivt, om man säger det. Resten får vi lämna till handlingarna. Vad var det som hände egentligen? Ja, vi gör väl en okej första period, får jag säga. Och sen kommer vi ut riktigt bra i andra perioden och kvitterar ett ganska tydligt. Men sen, vi är inte riktigt ödmjuka mot uppgiften. Kumla är hungrigare än vad vi är och vi tummar alldeles för mycket på reglerna. Det kan ha många olika faktorer. Jag håller på att utvärdera det just nu faktiskt. Vi kommer träna på som vanligt måndag, tisdag här, och sen åker vi ner till Västervik på onsdag och så får vi ta poäng där istället. Vad tror ni om den matchen på onsdag? Det kommer bli en jättetuff match. Västervik är ett riktigt bra lag att tippa topplag, så det kommer bli en absolut en av de tuffare matcherna i vinter här, så det gäller verkligen att vi spelar disciplinerat där nere. I helgen drog säsongen igång för IBK Köpings division 1-lag och för herrarnas del var det hemmamatch som gällde mot Lockerud. Matchen började bra, långt in i andra perioden ledde Köpingslaget, men i slutminuten av den perioden hann Lockerud ta över. Det är väl klart att det är väl tungt liksom att torska premiären så här. Jag tycker vi spelar bra primärt i andra perioden. När vi sätter vårt försvarsspel och kontringarna, och sen blir det, ja, de får två mål liksom med 30 sekunder kvar där och går upp till 5-5, och då känns det som vi tappar geisten helt, och sen går vi tillbaka till det spelet som vi hade i första perioden och släpper in dem i vår box, och då gör man mål liksom, och man får komma in i de lägena. Så här, det är små marginaler också, bollstötsar hit och bollstötsar hit. Det kunde, ja, hade marginalerna gått vår väg, då hade vi lika gärna kunnat vunnit. Liksom. Vi var nära 6-3 i powerplay i andra perioden. Hade vi fått in det där, eller gått in med 5-3 till tredje perioden, då tror jag vi hade vunnit matchen. Hur ska ni göra för att undvika det här framåt? Nej, vi ska gneta på med vårt försvarsspel och sätta grunderna i det. Och då tror jag att det kommer börja se bra ut. Offensivt såg det bra ut, tycker jag. Stundtals kanske inte så bra, men det finns saker att jobba på där också. Men vi vet ju att om vi sätter vårt försvarsspel, då kan vi utnyttja våra kontringar. Så det är väl så, liksom. Vi får jobba på grunderna helt enkelt. Hur är annars formen i laget? Nej, men den är god ändå. Jag tycker att vi visar att vi står upp bra mot division 1-motstånd nu i helgen. Positivt överraskade, eller överraskade är väl inte, men positivt var att många av de här yngre tycker jag gjorde bra ifrån sig. De som kanske inte har spelat så mycket förra säsongen spelade bra. Så det är jag nöjd med faktiskt.